Maskarna. Egentligen finns det flera olika sorters maskar som är helt olika arter. En första grupp vi kan titta på är rundmaskarna. Och de är ofta mycket små. Sen har vi plattmaskarna som är platta och finns i några olika typer också. Och sist har vi ringmaskarna, till exempel vår vanliga dagmask. Vi börjar med ringmaskarna. De är som sagt ofta mycket små och finns i princip överallt i alla miljöer på jorden. Alla miljöer. Och många av dem är parasiter. Just den här är så kallad krokmask. Och den gräver sig in i köttet och människan genom huden. Men trikiner som du kanske har talas om, som är en parasit på fläskkött men även en del vilt, det är också en ringmask. Plattmaskarna, de finns i ett par olika sorter. De i havsstranden eller på vatten, i sjöstränder, under stenar så hittar man ibland virvelmaskar. Små, några millimeter långa, platta organismer. De är i tarmarna från till exempel en katt eller hund kan man hitta en binnikemask som är också en plattmask. Och de kan bli upp till 20 meter långa och leva i många år inom tarmar. Virvelmaskarna kan också vara parasiter, men de flesta lever fritt i vattnet. Slutligen har vi ringmaskarna. Den vanliga dagmasken känner du säkert igen. Men till ringmaskarna hör till exempel också blodiglarna och även havsborstmaskarna som lever på botten i havet. Och dagmaskarna, de är ju jätteviktiga i jorden för att de blandar om och hjälper till att bryta ner organiskt material. Blodiglarna, de tycker vi de flesta är mycket otrevligare eftersom de suger blod bland annat från människa. Men havsborstmaskarna, ja, de lever ju på havsbotten och där är de viktiga nedbrytare som ser till att organiskt material bryts ner och kan återanvändas av andra organismer.